kommer aldrig kunna köpa oss. Alla era lögner har vi skakat loss. Era privilegier har ett rivningskontrakt. Folket tar tillbaka sin makt. Vi vägrar sjunga om romantik. Anti-swingerdansbanans politik. Vi dansar inte till eran takt. Folket tar tillbaka sin makt. Han sitter på sin planet och tänker, och solen sänker sig ner. Och han undrar om det är någon mer som ser att stjärnorna, de ler. Under antiken så är arbete generellt betraktat som en fördummande aktivitet, en distraktion från det högsta och det viktigaste i livet. När jag var 6 år så såg jag en fantastisk bild i en bok som handlade om urskogen. Bilden föreställde en boaorm som slukade ett djur helt. Jag ritade min första teckning som såg ut så här. Och jag visade den för de vuxna och frågade, blir du rädd nu för min teckning? Men de vuxna sa, sluta upp med att rita boormar innanpå och utanpå. Ägna dig åt något viktigt istället. Och så kom det sig att jag redan som 6-åring gav upp en lysande framtid som konstnär och började ägna mig åt viktiga saker istället. Jag utbildade mig. Jag blev flygare. Och jag lärde mig att leva bland de vuxna och prata som dem om sånt som de tycker är viktigt. Ja, som ekonomi och bridge och slipsar, hus och börsen. Och jag kom att känna mig ganska ensam där bland alla de vuxna. Tills en dag då jag var ute och flög över Saharas öken. Så arbetsideologin är föreställningar och idéer och rädslor som ursäktar att vi ska fortsätta att jobba som vi gör i all evighet, oavsett hur effektiva vi blir. Man kan säga att det börjar med reformationen helt enkelt, när man börjar koppla detta med arbete och att försörja familjen och ekonomisk framgång. Och där föds idén om arbete som en väg till frälsning, kan man säga. Någonting hade gått sönder och jag blev tvungen att nödlanda mitt i Saharas öken. Med industrialiseringen så skulle man kunna säga att den sprids till de breda folklagren. Men då framförallt i form av en pliktetik. Man måste göra rätt för sig. Man måste se till att ha det där jobbet. Därför att om man blir arbetslös så riskerar hela familjen att dö i svält och så vidare. Sen så småningom ser vi ett nytt lager i arbetsideologin som har att göra med idén om arbete som en rättighet. Å ena sidan ser vi det som en plikt, något du ska göra för att du ska kunna få en dräglig inkomst. Och å andra sidan som den här välsignelsen som ger ditt liv mening och som gör att du kan få vara del av den här fantastiska gemenskapen. Rita ett lamm åt mig, är du snäll? När man inte begriper någonting, då kan man inte göra något annat än att lyda. Det där lammet ser inte riktigt friskt ut. Rita ett annat. Det där lammet är lite för gammalt. Jag behöver ha ett som kan leva länge. Gör ett till. Här är en låda. I den finns lammet du vill ha. Det här är precis vad jag önskade mig. Tack! Och titta vad gulligt det är. Det har redan somnat. Om man då ser på hur produktiviteten under 1900-talet utvecklats så ser vi en 10-faldig ökning. Och det innebär alltså att den produktionen som tidigare krävde 10 personer kan idag en person utföra. En dag, på Lille Prinsens planet,
så kom det ett frö från det okända. Vad vacker ni är. Ja, inte sant. Varför har du taggar? För att försvara mig med. Låt tigrarna komma med sina klor bara. Det finns inga tigrar på min planet. Dessutom så äter tigrar inte gräs. Jag är inte något gräs. Förresten, du... Om man ser på produktiviteten så finns det 3 olika utvägar som den kan ta. Alltså det är en ständigt ökande rikedom. Och ett sätt är att vi får högre löner. Ett annat sätt är att vi arbetar mindre. Men sen finns det då en tredje möjlighet och det är att de här produktivitetsvinsterna går till de som äger kapital. Och det är väl dit som de här vinsterna i allt högre utsträckning går. Och vad det innebär, klyftan mellan de som äger och de som inte äger lika mycket hela tiden ökar. Vi har haft de snabbast ökande ojämlikhetsklyftorna i hela OECD under de senaste 3 decennierna. Arbetsfördelningen är ju så ojämn. Vissa jobbar ihjäl sig och andra är arbetslösa och önskar att de kunde få ta ett större ansvar. Och det är någonting som verkligen är en framtidsutmaning så är det ju att synliggöra det ansvarstagande arbetet och fördela det. Lamm äter ju gräs och buskar. Då kanske det äter blommor också. Men vad gör taggarna då för nytta? Du, vad gör blommornas taggar för nytta? Vad gör taggarna för nytta? Vad gör de för nytta? Jag håller på med något mycket viktigt här, förstår du? Du pratar som de stora. Du blandar ihop allting! Nej, eller... I miljoner år har blommorna skaffat sig taggar. Och i miljoner år har lammen trots det ätit upp blommorna. Och så skulle det inte vara viktigt att försöka förstå varför de gör sig så mycket besvär med att skaffa taggar som ändå inte är till någon nytta. Men om lammet äter upp blomman, då är det med en som om alla stjärnor slocknade. Och det skulle inte vara viktigt. Det var inte så jag menade. Eller... Ja, jag ska rita en munkorg till lammet. Ja, jag ska... Du. Jag visste inte hur jag skulle nå fram till honom. Tårarnas land är så fjärran. När vi effektiviserar en arbetsuppgift så drar vi ner det till, ja men vad handlar det här om egentligen? Och då blir just de här emotionella aspekterna, omhändertagandet liksom faller vid sidan av, för det syns inte, det är svårt att liksom, verkligen ruta in. Och det som också då kallas för emotionellt arbete idag, att den sidan har, liksom, den har just inte varit särskilt synlig. Att ja, men man gör det som står i kontraktet, men allt det här utöver det har varit väldigt osynliggjort. Jag tror man känner en mycket större meningsfullhet i vård- och omsorgsarbeten. Och det är någonting som idag utnyttjas. Så tack vare den meningsfullheten kan man idag driva ner bemanningen så att det blir fler och fler vårdtagare per anställd. Och skälet till att det fungerar tror jag är att man i de här branscherna upplever sitt jobb så otroligt viktigt. Så att man täcker upp själv för de här nedskärningarna. Förresten, du... Hallå? Lille prinsen kämpade och slet för att hinna med sina vanliga rutiner och ta hand om den här blomman som hade dykt upp. Tiden gick
Till slut så satt lille prinsen uppe hela natten och grubblade. Arbetsmoral idag tycker jag är intimt liksom, sammanvävt med emotionellt arbete. Och att om vi inte tar det ansvaret, då blir vi robotar som har väldigt kalla och därmed dysfunktionella arbetsplatser. Och hur mycket vi än skriver in i papperna så kommer det begås mer och mer övergrepp på sådana platser. För att det där mellanmänskliga kan vi inte manualisera fram. Men ändå är det så djupt förankrat att man kan driva det här att det är viktigt att känna sig behövd. Och så tänker alla, ja det är det. All den här som görs för någon annan än oss i den här situationen i mellanmänskliga yrken är ju till för att kanske skriva papper som sätts i en pärm som ingen sen läser bara för att de ska finnas där. Och det finns ju ingenting som undergräver arbetsmoralen så mycket för att det känns helt meningslöst och för att det är helt meningslöst i väldigt, väldigt hög utsträckning. Så vad skulle till exempel hända om alla sociologer som jag gick i generalstrejk, det är det första exemplet jag brukar ta. Ja, jag tror att samhället skulle rulla på ganska bra. Vad skulle däremot hända om, säg alla börsmäklare eller alla vapenproducenter eller tobaksproducenter gick i generalstrejk? Ja, jag tror att världen till och med skulle bli bättre då. Jämför det med om alla sjuksköterskor gick i generalstrejk, alla bönder, alla sophämtare eller vad det nu är. Det finns en väldigt stor skillnad där i hur nödvändigt ditt jobb är för samhället. Adjö. Adjö. Nej, vänta. Jag har burit mig dumt åt. Förlåt mig. Det är mitt eget fel. Du har faktiskt också burit dig dumt åt. Jag älskar dig. Och det är mitt eget fel att du inte har förstått det. Men åk nu, du har bestämt dig. Stå inte här. Det är så uppslitande. Ge dig av nu. Dagarna går som i en dimma, så mycket som jag måste hinna. Arbetslinjen, vad gör du med mig? Ser ingen mening med min vardag, somnar i soffan varje lördag. Arbetslinjen, vad gör du? Om du ser på allt det arbete som sker i tjänstesektorn, vilket idag i de flesta OECD-länderna anställer kring 80% av arbetskraften, så säljer du sällan en sak som någon kan köpa, utan du säljer en tjänst. Det är mest påtagligt i servicearbete bland kabinpersonal, bland servitörer, bartender, receptionister och så vidare. Deras arbete består främst i att simulera en känsla av olika slag. Och det som händer när du gör det 8 timmar per dag är att det du känner längst inuti är någonting som du hela tiden fjärmar dig ifrån. Och ofta sker det i ren opposition till vad du egentligen känner. Du kan ha en väldigt jobbig kund som du egentligen skulle vilja skälja ut, men du måste simulera vänlighet istället. Och där ser vi hur vi förfrämligas från någonting fundamentalt som jag ser det, nämligen hela vårt känsloregister. Personalen ska vara ganska utbytbar. Det ska inte spela så stor roll vem som är var. De ska genomföra det på ett standardiserat sätt. Så paradoxalt nog skulle man kunna säga att i vissa yrken, där tror jag att samtalet kring de liksom etiska, existentiella perspektiven är så frånvarande så att det här hamnar helt på en individuell nivå. Alltså det etiska liksom slits loss ifrån relationen till arbetsgivaren. För de är glada om det bara är checkat. 1238. 5, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. God dag. 501 miljoner 501 miljoner 600, vad då för någonting? 501 små tindrande grejer som där uppe, du vet. Stjärnor. Ja, precis, stjärnor. Ja. Vad gör du med stjärnorna? Ingenting, jag bara har dem. Jag är rik. Vad har du för glädje av att vara rik? Jag kan köpa stjärnor av någon annan om det är någon som har några. Men du kan inte plocka ner stjärnorna. Nej, men jag kan sätta in dem på banken. Jag har en blomma som jag vattnar varje dag.
Det är till nytta för den att jag har den. Men du är inte till någon nytta för stjärnorna. Det är intressant var i yrkeslivet man ses som liksom subjekt. Som ett subjekt som ska ta just eget ansvar, som ska tänka ett varv till, som ska ge någonting som inte var färdigt. Arbetsmoral är någonting som blir olika om vi tänker oss ett yrke som har så här hög grad av subjektivitet och ett där du bara är en kugge. God afton. God afton! Varför tänder du din lykta? Det gör jag enligt order. God dag. God dag. Men varför släcker du den igen? Det gör jag enligt order. Jag begriper ingenting. Det är inget att begripa. Order är order. God afton. God afton. Jag har ett förfärligt jobb. Förr i tiden var det någon mening med det. God dag. God dag. Jo, då tände jag på kvällen och så släckte jag på morgonen och kunde vila däremellan. God afton. God afton. Men du förstår, planeten snurrar snabbare och snabbare för varje år. Jag måste tända och släcka en gång i minuten. God dag. God dag. Jag vet hur du skulle kunna vila när du har lust. Eftersom din planet är så liten och snurrar så snabbt så kan du hela tiden bara ta ett steg åt sidan för att fortsätta vara i solen. Och så kan du vila hur länge du vill. God afton. God afton. Jo, det är en fin idé. Men det jag tycker om mest här i världen, det är att sova. Ja, det var synd. God dag. God dag. Klockan tickar, klockan slår, tiden bara går och går. Tick-tack, tick-tack, ticki-ticki-tack, tock. Värmen stiger medan vi säljer jorden för profit. Tick-tack, tick-tack, ticki-ticki-tack. Tänker i hela den industriella idén, liksom fabriken, så vill vi just inte ha subjekt. Då vill vi ha kuggar i ett väl fungerat maskineri på liksom verkstadsgolvet. Kanske därför också vi är så fascinerade av yrken som poliser, alltså kriminalhistorier av olika slag. De måste ju verkligen vara subjekt. Och det är alltid massa, liksom, inte bara de personliga sidorna av de liven, men att de bråkar med byråkratin och liksom inte måste ha ett eget omdöme i allra högsta grad. Idag utgår man mycket ifrån att det är marknaden som avgör värdet på det du gör. Så att de som tjänar mycket, ja, de har antagligen viktigare jobb än de som inte gör det. Men jag skulle säga att det är nästan tvärtom. Alltså ju mer du tjänar desto mindre meningsfullt är ditt jobb vanligen. Så mest tjänar du förstås om du inte arbetar alls, utan om du bara äger kapital som du flyttar runt. Då tjänar du enormt mycket pengar. Medan de som tjänar minst, och där har vi de som jobbar inom omsorg, vård, som tar rätt på allting och som liksom har att göra med liv och död. De tjänar generellt sämst. God dag. God dag. Var har jag fallit ner någonstans? I öknen. Sahara. Jag är en orm. Den jag vidrör skickar jag tillbaka till den jord den kom ifrån. Jag tycker synd om dig som är så känslig på den här hårda planeten. Jag kan hjälpa dig. Om du längtar hem igen så jag kan. Så länge man bidrar till samhället så är det väl kanske precis så där vi ska börja definiera arbete snarare än att se en viss typ av lönearbete som arbete. Men att man behövs, att man betyder något för andra, att de andra betyder något för mig. Utan det så har vi ju inget samhälle. Det är liksom det som ett samhälle är. Och alltså den fördelningspolitiska frågan går liksom inte att komma ifrån hur superviktig den är. Även om idéer om medborgarlön och så vidare är ju liksom men det kan vara en del av det. Och att fundera på hur kan vi liksom se till att
den vilja att behövas finns på de platser där behoven finns. För det som händer när du kortar arbetstiden är att du fördyrar arbetskraften så att fler personer måste anställas. Om du däremot vill ha en basinkomst skulle det inte fungera att bara beskatta arbete eller att primärt beskatta lönearbete som vi gör idag. Där skulle man även behöva fundera kring om man kan beskatta till exempel omsättning eller vinst i högre grad. Alltså om du inför en maskin då som ersätter 100 anställda så innebär det idag att 100 löner försvinner och all den produktion som den här roboten gör istället är skattefri. God dag! God dag! Vem är du? Jag är en räv. En räv. Kom och lek med mig, jag känner mig så ledsen. Jag kan inte. Jag är inte tam. Vad innebär det att vara tam? Det är en konst som nästan är bortglömd. Du vet, du betyder ingenting för mig och jag betyder ingenting för dig. Att tämja varandra, det betyder att fästa sig vid någon. Det finns en blomma. Jag tror den har tämjt mig. Tämj mig är du snäll. Ja, men det är så mycket jag måste hinna med att göra. Jag ska iväg på en lång resa. Jag vet inte om jag har tid. Det är så mycket jag måste lära känna. Man lär faktiskt bara känna det man tämjer. Tämj mig. Okej då. Men hur gör man? Man måste ha mycket tålamod och så måste det ske en viss ritual. Ni kommer aldrig kunna köpa Jag kommer gråta när du ska åka. Men vad hade du då för glädje av det? Det var ju du själv som ville att jag skulle tämja dig. Innan du går så har jag en hemlis jag måste berätta. Det är bara med hjärtat man kan se ordentligt. Det viktigaste är osynligt för ögonen. Jag har ansvar för min blomma. I ett samhälle där så mycket av ditt medborgarskap är knutet till ett jobb så drabbar det dig väldigt hårt om du inte har ett jobb. Och där finns det liksom olika grader. Du kan tillhöra ett slags medelklassprekariat som hoppar mellan olika jobb. Det behöver inte vara jättejobbigt. Du kan vara helt arbetslös och jagas av Arbetsförmedlingen med olika åtgärder och så vidare. Då är det jobbigare. Du kan ha flytt till Sverige nyss. Att du måste ha ett jobb för att din familj ska kunna återförenas med dig. Då är det ju väldigt allvarligt att inte ha ett jobb. Så i vårt samhälle är det en väldigt skarp indelning mellan de som har jobb och de som inte har jobb. 8 dagar har gått och jag har fortfarande inte lyckats laga min flygmaskin. Och jag har slut på vatten. Min vän Räven, han Kommer sa... dö av törst. Men min vän Räven sa till mig... Men det handlar inte om rävar nu! Vi kommer dö av törst! Det är gott att ha haft en räv till vän, om man nu måste dö. Jag är också törstig. Kom! Vi går och letar reda på en brunn. Stjärnorna lyste ovanför oss. Till slut somnade den lille prinsen och jag lyfte upp honom i min famn. Precis när jag hade gett upp hoppet så kom gryningen. Titta! Det här är en brunn! Du måste hålla ditt löfte. Du vet, en munkorg till mitt lamm. Jag har ansvar för blomman. Här är... Men... Du har planer som jag inte känner till.
är det här? Pratar du med ormar nu? Du ska gå tillbaka till ett flygplan och laga det. Och åka hem. Jag åker också hem idag. Titta! Pling! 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 Om jag kommer sakna ditt skratt. Du får stjärnor som kan skratta. En otrolig skevhet som har uppstått i namn av effektivitet. Och någonstans är det väl civilisationens stora framsteg att vi har lyckats minska behovet av mänskligt arbete. Det är en fördelningspolitik i grund och botten. Man behöver ju inte knyta medborgerliga rättigheter till om man har ett jobb. Man behöver inte ens knyta inkomst till ett jobb. Om arbetsmoral handlar om att göra vad du är tillsagd så finns det utrymme för massa revolter och uppror mot det. Så det där är ju en politisk fråga helt enkelt. Vilka skillnaderna ska vara mellan de som har jobb och de som inte har jobb. Du, det kommer kanske se ut som om jag hade ont. Men det är inte så. Du förstår, den här kroppen, den är alldeles för tung och jag kan inte resa hela vägen med den. Jag tänker inte lämna dig. Det kanske bara blir som ett kvarlämnat skal. Det är ingenting sorgligt med gamla skal. Jag har ansvar för min blomma. Så är det. Han sitter på sin planet och tänker. Och solen sänker sig ner. Och jag undrar om det är någon mer som ser att lille prinsen, han ler. Jobba mindre.